Hej och välkomna. Idag ska vi titta lite på FreeCAD och Fully Defined Sketch, eller fullt definierad skiss. Starta ett nytt dokument. Och gå till Part Design. Skapa en ny skiss. Och bara Excel-planet. Rita. Ritar lite linjer här och gör en figur. Nu när vi ser den här. Ja, vi har Sketch Contain Rerun Constraints. Click to select. Ja, vi behöver ju inte ha både att den är snappad till den och vertikal, så vi tar bort den. Det är samma sak på den sidan. Ta bort den. Sådär ja. Under constraint sketch with 3 degrees of freedom. Vi kan dra den där. Vi kan dra den där. Vi kan dra den där punkten också. Vi kan dra den längs den punkten. Och längs den där. Vi får sätta ut lite mått. Den är inte fullt definierad. Vi har ju den här meddelanden som hjälper oss när vi använder FreeCAD. Ja, så vi markerar den här linjen och sätter ett vertikalt mått. Okej, tar vi den här horisontellt mått. Och nu har vi bara under constraint sketch with 1 degree of freedom. Det är den punkten då. Nu sätter vi ett mått på den då. Då ser vi att den blir grön. Full constraint sketch. Så man har ett hjälpmedel då. Att har man för många mått eller constraints, så säger den till och hjälper till att markera. Och den hjälper även till att säga till när den är fullt definierad, skissen. Så det är väldigt smidigt i FreeCAD att man får väldigt stor hjälp och sen lyser den upp ljusgrönt. Så det var allt jag hade med den här lilla nybörjartutorialen. Tack så mycket. Hej hej.